We tend to dust. One enemy remaining. Oh. What's up, boys? Hell yeah, that was awesome. Den kommer ner. Ja, det är vackert. Okej. Okay. Vill ha ultormen. Ja, nej. Okay. Jag är redo. Nu tar vi. Bra shifty, bra tänk. Det är bra. Åh, det kommer bakom. Aj! Shifty! Jag saknar dig jag så. Jag litar på dig. Det är bra att planta! Oh my god, att det där funkar. Nej! Oj, vilken post! Snyggt. Han är close, tror jag. Eller pusha från. Nu är back. Kom ut då! Oh ja, du har en shift, kom igen! Oh, okej. Okay. Oh! Gör det nu. Come on, let's go! Nästan som vövde. Kommer bakom oss. Jag är så fucked. Nej. Fick en race bakom. Det är vackert. Ja. Det är så här Valorant egentligen var menat att spela. Kan en tillkommit TP? Sista TP. Ja. Snyggt! Flawless också. High five! High five! Flawless! Plantar i din snabba smak. Och bakom oss. Bakom, han var sjukt nära. Oh, men alltså. Asch. Okej, okay, det blir svårt så fort man har få... Alltså, vi måste ju få ner bomben, liksom. Det är det. Han kommer. Headshot. Den är plantad dåligt för dig, alltså. Det var mycket! Okej. Okay. Joke's over! You're dead! Såg ingen på sajt, vilket är sjukt. Bakom! Han ultar! Han är med bomben. Fint, en till. Fan! Nej! Det här är slut på skott ju. Okej, okay, vi får nog nästan backa här. Ja, en är på heaven and a close. En kommer bakom. Fuck! Shifty, du har det! Du kan ha det. En är i alla fall där bakom, så. Felix, ja, just nu så kör vi viewer, eller vi kör alla mot Shifty och Tapes, typ, kan man kalla det. Aj. Ja. Nej. Visst där, även om du får en kill med en annan, får du fullt skott i din ability? Nej. Eller i din ult, om man ska säga. Nej! Nej, jag var där! Jag tänkte att han var där. Ingen där. Han kommer vara här. Ja, han kommer close där. Två kommer close där. Och han är så låg alltså. Alltså är Phoenix. Snyggt. Tror vi får... Vi bara håller, vi backar lite. Vi håller. Åh, oh, bra! Så en sight. Och en var B-kort va? Ja. Han kan vara close med dig. Jag såg han ju. Var det hans ult? Det var ju någonting i alla fall. Ja, det är det. Det är bara springa av nu. Just det. Han var ju här, eller hur? Ja, han är där. Andra runda, Shifty. Andra runda. Ja, nu det är viktigt. Och sen ta portalen. Han borde ha gått nu, kanske. Ah! Det funkar det med snyggt! Alltså, jag var klar här.
Det står vi gör. Okej, då har vi en ny taktik. Håll bara. Ta de sista runden här. Nu ta, exakt. Det är två kvar. Alltså, vad hade vi som mål? Sex. Men jag tänker att det blir lättare på försvar också. För då måste de komma till oss. Alltså. Ja, ah, Jonte, din strategi var väldigt bra. Alltså. Han har ett HP. Okej, vi backar, vi backar. Ta alla som kommer. Jag behöver ta ultormen, va? Får du ulta? Japp. Yep. Just det, det är sista runden. Jag kan lägga ulta. Exakt, bakom. Okej, jag backar där. Jag kommer. Ja, jag är död. Vänta. Bör du hila? Japp. Ser ingenting. Okej, vi backar hela vägen till B. Nykt. Japp, det var han. Okej. Här, ta bomben. Jag gör så här. Vi bara ultra oss in. Det är 20 sek nu. Tack mig. Han kommer från CT. Fint, jag plantar. Jag plantar mot toa. Japp. Och en är korta. Han har nya knivar. Uppfattat. Då vet du vart han är. Du plantar mot dig. Den high grounden i smoken. Bakom dig. Oh, nej, det är synd. Bra. Bra vapen, bra vapen. Ja, just det. Du fick det bra. Okej, okay. Det verkar som att de går av, va? Ja, de körde recon där också. Men jag misstänker att de vet vart vi är nu, så. Nej, han tar mig. Oh. Nej, han kom där. Alltså, jag tycker att elden där, alltså den täcker ju för mycket när du tror att du healar, liksom. Jag tror att det är spåras på pistolerna, eller? Jag ska inte riktigt ha något större övertag. Nej. En är korta. Han tog TP. Nykt. Jag har vapen. Bra. Tjena. Nej. Åh, han är... Åh! Ja, fejkat TP gjorde han. Ja. Okej, jag får... Jag är en judge, ja. Judge Judy. Judge Judy. Jag låter dig gå först. Håller jag distans. Ja. Jag har inga heals, jag var så vet. Oj. Har du fått en kill? Eller två kills? Två? Nej, jag fick inte han. Jag tror jag snappade på hans huvud, men... Mitt wallhack var lite för segt. Slås till vänster. Okej, men nu tar vi resten. Alltså. Inga ja, där. Ska jag hålla en på varje och bara hålla väldigt passivt bara för att höra vart de är? För det där man kan få plantor varje gång blir lite toppigt. Jag kommer från CT. Jag kan inte riktigt hålla bomben. Nej, du tar hooka. Han var så lång var med bomb. Då kommer de ju TP. Bomben är hotande. Klart man är rädd bomb i ryggen nu, va? Gick de allihopa typ långa? Det hände ingenting i hooka. Snyggt. Jag låter dig plocka hem ett ace, ja. Håller du bakom henne? Ja. Omen är AP-spelare så han är säkert CT. Ja. 72 på han. Det är din. Vad gör han där? Han har ingen anledning att gå dit. Du blir också tillvägad, Ile. Oj, jag pratade domen. Han har ingen anledning att gå där. Nej. Okej, vet du vad vi gör? Vi går tillsammans mot... vi går och tar lite frags tillsammans. Jag har ult också, jag skulle kunna ulta mitt. Ulta alltså. Utan, de kommer lätt två stycken här. Ja. Han var ju direkt till höger här förra gången. Nära. Ja, han tälpade. Men jag tror de är lite längre bak. Bara. Ledig från jobbet, härligt. Jag längtar till morgon, då är det lördag. Okej. Ja, va. Just det, jag slutar ut här. Och är tillbaka. Ja, det är bara att springa. Ja. Jag kommer i TP'n lite efter dig, tror jag. Just.
Åh. Så en är toa. Och en bakom. Ah! Nej, det är det var så mycket folk att hålla koll på. Jag skulle ha backat in i armbågen alltså. Ja, det var lite aj, ja. Tid också. Det är ändå bra, då vet vi att vi inte behöver ta ut något i förskott och säga att vi är bättre än fem spelare i alla fall. Så. Men nej, det behöver vi inte säga. Det var bra, det var riktigt, det var sjukt kul alltså. Sjukt roligt var det. Wow.